Hallå, lilililululululu, hallå, det är Jinx. Hur har ni det där ute? Hur har ni det i skogarna, i änglarnas mark? Det snöar ute. Årets första snö. Idag tänkte jag att vi skulle köra lite, i och med att det är advent i morgon här, så ska vi fixa en liten pingvin. Och en pingvin måste ju ha lite, vad heter det, lite stämning. Så vi ska bygga ett litet ställe till honom. Men först ska vi ner till, nu ska vi se här. Oj! Scheisse! Nu gör vi det igen. Ska vi se. Så där har vi alla där nu. Var det många som förstördes där nu? Skitsamma. Vi ska ha 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så många ska vi ha. Jo, vi ska börja med att sticka ner till vår lilla farm här nere. Som ni... Här har vi den. Så vi har alla färgerna. Så vi har vit, grå, mörkgrå, svart, brun, röd, orange, gul, ljusgrön, mörkgrön, grönblå tror jag den är. Ljusblå, blå, lila, mörklila och rosa. Så det är alla färgerna som finns. Men så jag utökade två steg som vi sa förra gången. Här bak Freaky Freddy. Ena halvan av Watch Out for Noobs. Jag bytte ut det mot ett Ender Chest. Och resten är ju likadant egentligen. Nu lät det som det var någonting här. Det var jädrans vad de låter. Men vi ska börja sätta in en sån här i varje. Där. För de har tagit slut. De räcker ungefär en eller två dygn. Så jag måste ju sätta... Oj, nu fick jag dem där. Det var inte meningen. Men då lägger vi dem i vår... Ska vi se. Där ja, den funkar bra. Så vi lägger dem i vårt sorteringssystem. Oj. Så. Så, och en kvar. Den vita där. Då ska vi se om de kommer inåkandes här. Där kommer den bruna in där. Då lägger vi in dem där också. Här kommer det ännu mer gråa och vita. Perfekt. Funkar ju superduper bra. Så den. Då ska vi ska sätta för här med sen. Och det var klart där. Så då sticker vi tillbaka hit bort och sen in. Så ni. Bang! Bullseye. Jo, här. Så har vi ungefär 7 stackar av allihopa. Så de är ju något sekventa kan man väl säga. Den blåa ska ni inte titta för mycket på det, utan den blåa var ju för när vi byggde vår första fårfarm för ett par avsnitt sen. Så då fyllde vi ju en kista till Softist, ena halvan av Duly Gaming. När han dödade mitt får. Kaffepaus. Så det var därför jag har så många blå. Då ska vi se, då ska vi se. Vi ska ju bygga lite den så vi tar bort den. Så, och sen tar vi en snöde. Så, Blackwool. Kom lite fel. Så. Då har vi snö. Vi har mat.
sorterar vi så. Vi tar med min... jag döpte om min lilla hacka till Hacke Hackspett. Det är min lilla hacka som... vad heter det? Ja, som man får ursprungsblocket. Så om vi till exempel ska hugga en sån här sten till exempel. Så får vi stenen och inte kobbelstubb till exempel. Ska vi se, vad tog vi den? Vi tog den där, så där, det blir ju jättebra. Där. Så här tänkte jag att vi skulle bygga. För tanken är sen att vi ska bygga ihop allting här, så det blir, ska bli en bro över här. Där borta ser ni observatoriet, där ser ni min lilla nederportal. Hallå där, kom och köp blåbär. Bam! Tar vi dig med. Så. Då ska vi se. Då ska vi bygga detta. Så vi, om vi börjar med att sätta såna här på. Här. Så. Så det ska vara lite snyggt om man säger så. Så där. Och det gillar ju pingviner. Ska vi se hur mycket vi kan behöva. Men alla ställen där vi har sten ska vi dölja. Så. Da, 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 da. Ha, hur många av er på Game eller GameX på DreamHack nu då? Egen del så blir det ingen DreamHack i år. Möjligtvis nästa år. Vi får se. Jag såg att Jürgen skulle dit i alla fall, verkar det som. Jag tyckte jag såg en liten bloggpost eller vlogg från honom innan idag. Där titeln ungefär var att han skulle dit. Jag har inte sett den än. Ska tilläggas. Här går åt rätt mycket snö. Så. Da, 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 da. Da, da, da. Ha, ha, ha. Hur ser det ut för er då inför jul? Hur brukar ni fira jul? Vad är liksom... traditionerna. Har ni några sådana traditioner som ni inte vill rucka på, som kalanka klockan 3, lutfisk klockan 7 och julklappar klockan 5 och Svensson Svensson är 8 och Scooby-Doo vid 9 på morgonen? Nu ska vi se här. Det här kan bli ganska lagom. Det är självklart att Scooby-Doo ska sändas på morgonen, det är... så är det ju bara. ska vi se, jag tänkte vi skulle försöka göra så här. Och sen... så... så... oj! Om man tar den får man snöblocket då? Nej. Jag var bara tvungen att testa va. Nu ska vi se där, där. Vi gör så här istället att vi tar den. Och så hugger vi dem så. Så, vi vill ju ha ställen så här. Han inte kan hoppa ut. Så där. Så
Och det kan de inte göra här. Finns det något ställe de kan hoppa ut? Så. Där har vi så. Där kan de hoppa ut. Kan de ta sig upp där? Så. Så där. Och sätter vi snö i där. Då ska vi se, då kan de inte ta sig upp där. Blockera den biten där. Och där. Hallå där, kom och köp lov här. Sådär. Här ska de bo. Sen så tror jag att vi ska ta bort alla de här. Och sen hackar vi ut de här och sätter snö i dem. Sådär. Och här har vi det med. Och här. Och så, och så. Är jag själv inne? Ja, det är jag. Alldeles ensam. På äldreboendet. Där. Så. Och här, va? Så. Vad vackert det blir då. Så. Ja, ett litet, en liten. Och här inne med. Så. Dun, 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 dun. Så. Och här nu. Och där. Så. Nu är vi så då. Så. I denna här. Så får vi göra så och så. Snö, snö och snö. Så där så åker vi hem igen. Och så ska vi hämta lite vatten. Nu ska vi ha lite min. Oj, wow. Har vi någon vatten här? Vi har en sån vi kan ta. Så sticker vi ner. Så där. Ner här. Så där. Och så drar vi tillbaka. Oj. Drar vi tillbaka här borta. Nu ska vi se. Vad ska vi se? Jag har tappat bort mig. Ja, här borta har vi det. Jo. Tror det jag är där vid det. Och här får jag ju fylla upp sen så det blir snyggt. Då ska vi se, då har vi vattnet där. Sätter en vattenblock så. Så, då ska vi ha lite is här i mitten och så. Så där, då ska vi ha en liten pygmi, höll jag på att säga, men en pingvin. Och det kan vi. Då ska vi se vad vi har pingvinerna. Ja, du är inte det bortåt. Vi ska se. Har vi Mace, Hydra. Jo, de ska vara här borta. Här borta någonstans. Tror jag. Där har vi det huset. Fortsätter lite till bort här så ska det vara. Efter denna ska det vara ett isblock. Och där har vi den. Och sen ska isblocket komma här. Och sen ska vi ta pickarna. Och så passar vi på att ta lite is här.
Mycket is har vi? 22. Sen tar vi dem här också. Så. Och så tar vi dig. Du får följa med. Och så sticker vi iväg. Vi är på rätt väg. Jajamän. Wow. Jo, jultraditioner. Det är ju avsnittets fråga. Hur firar ni helst jul? Eller fira. Vilka traditioner. Nu sköt vi iväg honom. Kom här. Kom till koms. Då sticker vi bort hit bort. Här borta ska du få bo. Här ska du få bo. Här. Sådär. Så, och sen ska vi ha en liten ko. Den lilla kosen. Jag tror vi ska ha en ko här borta. Inga får. Inget får vill jag inte ha. Jag vill ha en ko. Där har vi en ko. Så. Nu ska vi se. Det är här borta. Här. Rakt över här. Ni är här någonstans väl. Har jag för mig? Där har jag den. Så. Du ska få bo där. Is ska vi ha där med. Då sätter vi is så. Och så tar vi lite is här. Så. Sen så ska vi transformera den här lilla kursan. Ska vi se om vi har sånt där puder någonstans. Puder. Ser ni något puder? Inget här i. Nej. Här då. Här tror jag vi ska ha det. Nej. Nej, vad är det här uppe då? Nej. Jag såg ju att innan idag. Det är det pudret som gör att man kan förvandla djur. Vad händer då? Har vi den här? Här. Där då? Nej. Här då? Nej. Ja men herregud. Då gör vi så här. Har vi den här? Ni kanske förstår nu varför jag behöver ett sorteringssystem. Nej, nu blir jag ju snart. Där har vi den. Så, då ska vi se om vi kan få någon en liten ren av den där. En liten Rudolf. Så där ja. Då har vi en liten Piff och en Rudolf. Så där. Då har vi gjort det. Jag tror att vi sätter stopp för
det avsnittet så fortsätter vi vår lilla juldekorationer i nästa avsnitt. Så ska jag fina upp lite här och så. Men nu har vi dem här i alla fall. Så tills nästa gång, på återseende. Tjingeling, hej!